Vilka jobb gäller för framtiden? Ska vi alla bli robotskötare eller robotutvecklare? Och var kommer de här jobben att finnas? Och hur ska jag som knegare se till att inte bli utan? Eller ska vi kräva av politikerna att de ska se till att fixa jobben? Nima Sanandaji, du har tillsammans med Stefan Fölster skrivit en bok som heter just Framtidens jobb. Välkommen. Tack. Tack. Jag tänkte kolla till att börja med. Varför är det så att framtidens arbetsmarknad kommer att se annorlunda ut än vad den gör idag? Vad är det som driver på? Och Nima, du får inte svara globaliseringen och digitaliseringen nu, helst inte bara i alla fall. All right. Så vad som händer är att teknikskiften sker väldigt snabbt. De liksom byggs upp under en viss period. Sen blir tekniken så pass bra att de sprids snabbt. Och vad som händer nu är att robotar kommer väldigt, väldigt starkt. Och vi ser inte dem riktigt, men vi börjar se dem. Målande till exempel, när man målar hus. Det är rätt mycket robotar som målar hus redan. Men tekniken börjar bli mogen att verkligen ersätta målandet med målarrobotar som gör ett bättre jobb. En annan sak, i förra julhandeln, Mediamarkt, hade en robot som slog in paket. Kan man tycka var gulligt, men robotar har tidigare varit jättestarka, men väldigt... De har inte haft fingerfärdighet. Nu får de fingerfärdighet, batterierna blir bättre, de blir mycket billigare. Så robotiken kommer väldigt snabbt. Det är en stor supertrend. Nu kommer på allvar robotiken att ersätta mänsklig arbetskraft. Mm. Och smarta datorsystem. Så IBM superdator Watson, som besegrade amerikanska Jeopardy-mästaren, har ju flera år nu, de har kopierat den datorn och lärt den yrken. Till exempel så går den redan idag, amerikansk toppsjukvård, så sitter läkarna tillsammans med IBM superdator och diagnostiserar patienter. Och det funkar mycket bättre än när läkarna sköter det själv. Mm. Så en del av läkarjobbet har blivit tagits över av datorer. Bank of Scotland avskedade 550 personer, tror jag, som gav råd om investeringar och ersatte dem med datorprogram. Så vi ser att de här sakerna går från science fiction-böcker in i näringslivet. Precis, och också från det här gulliga och enkla jobben till att ta över det som man kanske från början inte förknippade med robotjobben, nämligen de här mer kvalificerade jobben. Och handelsjobben och transportjobben jättemycket också. Mm. Men det kan ju vara lätt att missa den här förändringen när man så att säga, lever mitt i den. När man tittar i platsannonsen så tycker i alla fall jag att man ser samma krav eller efterfrågan på samma gamla IT-konsulter, HR-personal, vårdbeträden. Men du har tittat på kompetenskraven och hur de har förändrats i just platsannonsen. Vad ser ni där? Så vad vi gör är att jag har tittat på jättemånga platsannonser och egentligen försökt ställa frågan: skulle den här platsannonsen ha kunnat finnas vid millennieskiftet? Och inom IT-jobb så är svaret alltid nej. För IT-jobb är inte längre IT-kompetens eller programmeringskompetens. Det är väldigt detaljerat vilken form av programmering. Och bara för några, jag menar, millennieskiftet, en duktig IT-person kunde sköta de flesta jobb inom IT, mer eller mindre. Idag är det redan superspecialiserat. Och en del fält är på väg att bli superspecialiserade, som läkarjobbet. Det är fortfarande generell läkarkompetens, men jag skulle inte bli förvånad att snart ser vi att läkare verkligen, det blir så många specialiteter att till och med grundutbildningen kanske blir specialiserad tidigt. Mm. Så det är väldigt stora förändringar under ytan. En hel del har kommit och väldigt mycket kommer komma inom kommande 5, 10, 20 år. Mm. Vi ska titta på vinnare och förlorare på förändringarna. Om vi börjar med åldersperspektivet. Är det så enkelt som att det är de unga, de som har möjlighet att utbilda sig snabbast, så att det är de som är vinnarna och de äldre är förlorarna? Jag tror inte det är så enkelt alls. För att till att börja med, alltså, unga har svårt att komma in. Man bygger inte upp sina kompetenser så mycket i utbildningssystemet. Man bygger upp dem genom att jobba. Det är klart att vissa unga har ju verkligen framtiden för sig. Men jag menar, de som är i kvalificerade arbeten och kompetensutvecklar sig. Mm, men då är väl de som de har framtiden pluggar för sig längst som har bäst chans? Nej, jag tror att en av Sveriges enorma problem är att man pluggar alldeles för mycket. Många pluggar som är 30, över 30, kommer in i arbete, märker att ingen eftertraktar deras kompetens. Vi pluggar för länge i Sverige. Och jag är teknologidoktor i polymerteknik. Jag har pluggat jättemycket. Vi pluggar alldeles för mycket. Och vi har för lite det här med att folk pluggar lite, kommer i arbete, förstår vad de ska ha för kunskap, sen går de vidare och utbildar sig i moduler. Liksom.
Men vi ska ha mycket mer livslångt lärande på riktigt. Men det låter på dig som att det är på jobbet som man ska lära sig. Men är arbetsplatserna idag, är de utformade så att man kan ta emot de här och låta folk växa där? Det får jag hoppas. Det finns en global undersökning där man frågade folk: har kompetenskraven på din arbetsplats förändrats genom arbetsplatsinnovation, organisationsstruktur eller ny teknik de senaste 3 åren? Och Sverige var etta när det kom till ny teknik och efter Finland 2 när det kom till ny organisationsstruktur. Så jag hoppas verkligen att man satsar mycket och mer kommande tiden på det här. Men jag tror också att det måste vara mer att man får formella utbildningar vid sidan av jobbet kanske. Medan man, alltså inte bara du lär dig på arbetsplatsen, utan du går en kurs. Det måste vi ha mer av. Och det jag tror vi ska vara rädda för, att Sverige har ju gått ifrån vuxenutbildning. Vi har alldeles för lite vuxenutbildning. Och den vuxenutbildning vi har, det är väldigt mycket för de som är arbetslösa, nyanlända. Det är väldigt lite som riktas till en grupp som har jobb, men som är underkvalificerade. Och det är väl, vad är det, 25% av alla anställda i Sverige är underkvalificerade för de jobb de har. Ni åter till de här vinnarna och förlorarna. Ni pratar inte så mycket om det i er bok, men går det att sätta ett genderperspektiv på det här? Är det män eller kvinnor som kommer att ta bäst chanser på en framtida arbetsmarknad? Jag har skrivit 3 böcker om kvinnors karriär och jag vet inte, tyvärr, eller om man ska vara glad eller ledsen över det. Män är ju förlorarna. Inte alla män, de här karriärmännen, de är de stora vinnarna. Kvinnor överlag är dock mer vinnare än män. Därför att tjänstifieringen, mycket av det här att kvinnor pluggar mer än män etc. gynnar kvinnor. Den grupp män som inte klarar sig bra i utbildningssystemet, i skolan, de är förlorarna och de är missnöjesväljarna i hela världen. Och det där är en viktig trend. Jag tror vi ska inte underskatta missnöjet som kommer finnas framförallt bland lågutbildade män under kommande tid. Så det här att skapa framtidens arbetsmarknad, det finns ett politiskt perspektiv på det också? Det finns ett politiskt perspektiv på det och ett problem i Sverige är att vi tror att alla politiska utmaningar kan lösas med en reform. Det här kan ju mildras, men vad som kommer hända, det blir likt när industrialismen kom. Det skedde snabba skiften och skiftena var på lång sikt väldigt bra för tillväxt och sådär. Men många upplevde sig som förlorarna. Och det där är också en viktig sak att de som är vinnarna i den här arbetsmarknaden, de som programmerar de här nya robotarna, de kommer få så mycket status och pengar. Så även de som klarar sig hyggligt kommer uppleva sig som förlorarna i jämförelse. Så många kommer uppleva sig som förlorare. Det är viktigt. Okej, och i vilken bransch ska man vara då om man ska inte bli den här förlorarna? Finns det några branscher som är hetare än andra vad det gäller att förändras snabbt? Ja, så här. Vi ser inte på bransch, vi menar låt oss se yrkesroller. Och jag kan säga så här, det finns en yrkesroll av dem vi har i boken som vi menar inte kommer förändras så mycket. Och det är att vara chef. För att vara en ledare handlar ju inte om ny teknik i första hand. Det handlar om att leda människor. Så cheferna måste som alltid anpassa sig till ny konkurrens, men deras jobbsgrund förblir densamma. De allra flesta andra måste anpassa sig. Men vad som är intressant är IT-människorna, de är vana vid att all teknik ändras. De som är dataspel, de är vana vid att tekniken blir ny. De kommer klara sig. Till exempel de som jobbar inom transport, de kommer få en chock. De har ett jobb som i grunden inte förändrats i många generationer. Och nu kommer självkörande bilar, självkörande lastbilar, fartyg som är robotar. De är nästan robotar redan, men snart kanske de inte alls har en besättning i vissa fartyg. Och de grupperna som tror att deras jobb inte förändras och sen ser snabba förändringen, de tror jag kommer få en stor chock. Så du menar att de som är lite invaggade i säkert och tänker att ja, men i den här branschen är det stabilt, det finns fundament, det förändras inte så snabbt. Det är de som kommer att få den största utslagningen kanske? Ja, för jag menar, ta industrier. Industrier kommer att fortsätta robotiseras och digitaliseras. Men det är inget nytt. Industrirobotarna bara, det är en så här gradvis förändring. Men på många andra fält, robotiseringen och de här smarta datasystemen, när de kommer, det blir liksom, de slår ut mycket. Jag vill göra en till historisk jämförelse. Skrivmaskinen kom, den slog undan många jobb i kontor. När persondatorn kom i kontoren, det automatiserade många jobb. Vi märkte inte av det så mycket då, eller vi levde kanske inte då, men de som, därför att samtidigt växer kontorsjobben. De här smarta datorsystemen som kommer att göra att istället för 10 människor i ett kontor så är det 2 personer i ett smart datorsystem, till exempel i finansvärlden.
Frågan är, kommer vi märka att de slår undan många jobb eller kommer vi inte tänka på det för det skapas nya jobb? Det finns en risk att den här gången så kommer teknikutvecklingen göra så att inte skapa lika många nya jobb som gamla jobb. Mm. För många säger så här, men tekniken har alltid förändrats, det löser sig alltid, marknaden löser det alltid. Vi vet inte. Det finns ingen garanti för att det skapas lika många nya jobb. Men när kommer den här framtiden som du skissar på? Mycket av det här kommer under kommande årtionde, två årtionden. Men mycket av det är på gång. Men när jag läser många rapporter så känns det inte alls som att det är någon förändring som känns speciellt chockerande. Jag läste till exempel häromdagen så kom det en rapport från Arbetsförmedlingen. De pekar var är de hetaste jobben om 5 år. Och det känns ju lugnt och fint. Det är tandläkare och det är förskollärare. Okej, same procedure. Liksom. Vi ska vara lite oroliga för att det känns lugnt och fint. Vi ska ta det här på allvar. Det är som det här, man pratar mycket om globaliseringen kommer. Carl Bildt sa det om och om igen under 90-talet. Men det var när krisen 2007-2008 kom som vi tänkte, wow, det är global konkurrens. Och vår industri har inte återhämtat sig sedan dess. Det har stagnerat sedan dess, den följer ju. Liksom. Mm. Och jag menar, nästa lågkonjunktur kommer man se det här. Det är så jobben slår sig inte ut direkt. När det är högkonjunktur, när det är den tillväxt Sverige har, folk belånar sig, spenderar, då slås inte jobben ut. Jobben slås ut när lågkonjunkturen kommer. Så det är svaret kanske mer än att det är nu, utan att den stora förändringen kommer vi märka när lågkonjunkturen slår till. Jag tror kommande lågkonjunkturen och sen nästa lågkonjunktur och lågkonjunkturen efter dess, då kommer många jobb försvinna. Mm. Och ja, men kom igen, det här diskussionen om missnöjesväljare redan nu. Vi är ju delvis det här teknologiskiftet och den kommer accelerera. Mm. Du sa tidigare att svenskarna upplever att de har på sina jobb fått väldigt mycket nya, sett mycket teknik komma in. Men samtidigt så är det ju så att den svenska industriproduktionen har utvecklats mycket långsammare än, eller tillväxten där har varit mycket långsammare om man jämför med till exempel Tyskland. Och vi har sett jättemånga industrijobb som har slagits ut trots att det har varit ett snabbt teknikskifte. Hur går det ihop och hade den här slowdownen för svensk räkning kunnat, hade vi kunnat undvika den på något sätt? Så till att börja med, Tyskland har återhämtat sin industriella produktion till nivåerna innan krisen och vuxit lite. Många västeuropeiska länder har det. En del länder har vuxit rejält. Sydkorea rankas ju som världens mest innovativa land just nu. De är ett rikt land. De var ett rikt land när krisen slog till. De är granne med Kina. De har haft en makaber industriell tillväxt. Och vissa amerikanska delstater har haft enorm återindustrialisering. De har lockat tillbaka fabriker. Så västländer kan växa med industri långt mer än Tyskland, långt, långt mer än Sverige. Sen det du säger att jag menar, svensk industri har ju automatiserats och digitaliserats snabbare än omvärlden på sätt och vis. Men det är för att när man slår undan en stor del av industrin, då slår man ju undan den minst konkurrenskraftiga. Och det är ju uppindustrialiseringstrend. Det ser vi i hela industrisektorn. Mm. Och parallellt har vi ju sett en utflytt av jobben, så att det ena utflyttar inte det andra. Men kanske. Vi ska inte vara oroliga för tillverkningsindustrin. Den är van. De är vana vid kontinuerlig förändring. Hela tiden satsa på ny teknik. De förstår förändringen. Men den förändringen de är vana vid kommer nu komma till handel, till transport, till många sektorer som inte alls är anpassade till den. Och till vård och välfärd och så. Mm. Då blir det gnistor. Okej, men för att de här gnistorna ska bli rätt slag, om man säger, eller falla ut på rätt sätt. Du säger att politikerna, nya reformer, det är inte där lösningen är. Och inte ens att de ska tillsätta en utredning. Men vilka är det som ska driva det här? För att det räcker ju inte med att folk fortbildar sig, går lite ABF-kurser eller så. Vad ska beslutsfattarna göra? Ja, både inom politiken och ingen enkelt recept, men däremot, du är lite avfärdare nu, vuxenutbildning är superviktigt. Bra vuxenutbildning, upphandlat i hela kedjan, offentligt finansierat, individfinansierat, uppmuntra företagen att investera i det. Det är primära lösningen. Sen skulle jag verkligen korta högskoleutbildningarna och göra dem modulbaserade så att folk inte pluggar till som är 30 och kommer ut med examen i humaniora ingen efterfrågar. Mm. Den som är väldigt kvalificerad läkare och liknande kan ju plugga till som är 30, men många borde plugga till som är 25, 24, komma ut, testa på jobben och sen gå liksom plugga vidare. För väldigt många redan idag pluggar ju till saker, kompetenser. Det de lär sig är inte det som är på arbetsmarknaden. Så vilka yrken är det som man inte ska plugga till idag? Vilka yrken kommer inte finnas om, säg, 5-10 år?
Yrkesroller, som man kallar det. Det är lite svårt, trots att vi skriver den här boken, att säga det. Men jag menar, en sak är, ska du utbilda till lastbilsförare, till taxiförare? Det är ju verkligen osäkert, för det är många som konkurrerar om de här jobben. Och när politikerna tillåter det kommer självkörande bilar och lastbilar ta över. De finns. Det finns en gruva i Australien där lastbilarna, borrmaskinerna, allting är självkörande. De självkörande bilarna, nu finns ju tekniken. Tillåter man dem kommer de ta över om 5-10 år. Så det skulle jag vara försiktig med att utbilda mig till. Okej. Nima, brukar du knäcka extra som karriärcoach? Nej, det gör jag inte. Men jag tror man skulle behöva ha seriös session i liksom, skolorna. Karriärcoacher. Om en människa kom till dig ändå och frågade vad ska jag satsa på? Säg att den här personen var ung, stod inför att göra val för sin karriär. Vad skulle du säga då? En uppenbar sak. Kan du IT så är det väl eftertraktat. Jag ska lära dig lite grann IT och sen lära dig ett jobb du tycker är kul. För många jobb behöver IT-kompetens, men inte att du är en datanörd. Utan du kan lite IT, kan komma in och tillämpa IT på finans, industri, transport, sjukvård, vad du vill. Tillämpning av IT, tillämpning av robotik, inom handel, inom lagerhållning, sånt är hett. Och jag skulle gå efter jobb som inte är hippa. Gå efter så här tråkiga jobb. De är väldigt eftertraktade. Okej, å andra sidan tycker jag att jobba med polymer som du jobbade först låter lite tråkigare än att vara författare och vd för en tankesmedja. Så då har du gått lite emot där, eller? Jag håller inte med. Jag tycker att polymerforskare gör ett viktigare bidrag än politiska tyckare, men jag hamnar väl fel. Tack så hemskt mycket, Nima. Tack.